Tjena Youtube! Idag tänkte jag byta en dörrpackning försöka på en tvättmaskin. En Bosch. Aldrig gjort det förut, men problemet med den här är att här läcker vatten. Så han är lite kaputt. Så vi tänkte att vi skulle försöka byta. Ja, börjar vi med... Tummar han på vatten. Det är ju alltid bra. Livet blir så mycket lättare då. Så där ja. Och så ska vi se här. Börjar vi med att ta bort. Sitter två skruvar här bak. Där har vi något modellnummer också. Det här kan ju bli... Spännande. Och där ska vi se den här. Så kommer den loss. För att få ut den här så trycker man ner den här samtidigt som man drar ut den. Så, den var lite sketen. Och så har vi ju en skruv där. Så har vi ju skruv där. Och hoppas på att det är samma nu då. Där. Och så ska vi se. När man är högerhänt och grejer med detta. Så. Ska vi se. Det känns som att den sitter i något mer den där. Nej. Det var bara en massa piggar. Jag gör detta med en hand.
var lite krångligare än vad jag trodde. Få loss den här då. Aha. Det var visst en skruv till här. Dolt. Och där kommer den. Jag vill ta. Se om vi kan lägga upp den så. Då har vi skruv där. Och skruv där. Och sen har vi nog skruv där. Och så har vi några i botten också. Men vi börjar med de här. Skulle man nog haft handskar på sig också. Men det tar man ju aldrig på sig. Det är lätt att skruva samtidigt och hålla en kamera, det får jag villigt säga faktiskt. Så, ska vi... Varför den här packningen har gått sönder, det vet jag inte. Tror man har kört någonting som man helst inte skulle köra in. Antar jag. Så måste vi tilta den här uppåt. Ska vi försöka. Ställa den bakåt. Så har vi en där borta. Oj. Så. Ska vi tillbaka med den här. Se här. Tror det är ett klips där inne. Men först så ska vi ta bort den här. Och där har vi en liten fjäder som sitter där. Och för att få loss den så sticker vi in. Ja, skruvmejseln. Och så kommer den fint. Då ska vi bara... Den här. Och den här kanten är sylvass. Så jag skulle egentligen haft handskar på mig nu. Nu ska vi se.
Så. Ta bort den slangen. Ja, ja. En sak jag glömde här är ju det här låset till luckan. Så. Och så öppnar den. Så. Jag för att man inte glömmer lucklåset här. Så, nu har vi den här loss. Då behöver vi ta bort en fjäder till. Så. Ja, ni ser den där. Vi ska bara se bort. Det. Där som jag har fingret, där sitter den fjädern. Och då gör vi samma sak här. Det är väldigt svårt att göra detta. Med en hand kan jag säga. Så! Och nu ska vi försöka få... Få loss den här då. Packningen. På något höger vänster. Där. Så. Så. Nu var det nya... Nya. Nu har den gamla packningen borta. Nu ska vi sätta i den nya. Så ser du att det är tre hål här. De ska vara klockan 6. Ska de vara. Och så ska vi se. Så. Nu ska vi se. Det är det svåraste momentet att göra med en näve, känner jag. Den ska ju i där. Svårt att göra med en hand. Så ska vi se här. Så ska vi se om vi kan få i den. Så.
Jaha. Kanske går bättre om man tar den åt rätt håll kanske. Så. Nu ska vi se här. Så ska vi ställa att de tre är... ställa om er här medan jag fixerar den här packningen. Ska vi se här. Det var svårt att få på den här. Om vi tar den här då först. Så ska vi se. Det måste vara så här. Den måste liksom liva så måste det vara. Så ska vi se.
ska vi se. Så. Så ska vi se här. Nu börjar den komma i alla fall. Nu ska vi se. Men varför går den inte där? Tiltar av maskinen lite. Så, sorry, det är väldigt svårt att göra detta med en hand. Så, nu är det väldigt viktigt att vi har fått på den här hela vägen runt. Det är som ett jack här. Så. Då ska vi ha på den här igen. Här är ju inte lätt att göra med en hand. Så jag ber om ursäkt för detta. Men jag måste tyvärr ställa ner dig. Thank you.
så. Det jag gjorde var att sätta den här, dra hela vägen samtidigt och hålla en hand här. Så att han låser. Så. Nu var den första på plats. Glöm inte att koppla i vattnet. Så. Sitter vattnet där. Nu ska vi tillbaka med luckan. Får sätta ner kameran lite till. Koppla tillbaka den här. Så glömde jag självklart att den här slangen ska igenom här först också. Så. Ska vi tillbaka med alla skruven. Den här är till för om man också vill dränera på vatten. Vart la jag min kära skruvmejsa nu då? Är det. Ja, nu ska alla skruv tillbaka. Det där är nödöppnare tror jag. Jag kan nödöppna den här. Det var krångligt att göra detta med en hand samtidigt som man filmar. Så där ja. Nu ska vi se. Nu ska de här. Och så får den ju göra.
Jag kommer behöva bägge händerna här. Jag har ett problem direkt. Har inte fått i den, så jag måste lossa dem där. Igen. Här ser man hur viktigt det är. Två i den. Så, fick jag lossa allt igen. Där. Så. Vad jag gjorde var att skjuta in de spåren som var här så vi kunde skruva fast dem. Så. Nu ska vi återigen skruva fast detta. Detta som är lite roligt när man håller på så här, att man vet ju inte vad man måste ta loss och så här. För att det ska gå i. Sen är det ju roligt att spara massa pengar också. Att fixa det själv. Det tror jag är det roligaste. Även om det är lite svårt nu då man inte har någon kameramänniska. Jag kunde ha lugnat mig och fått hjälp, men ja. Ivrig som man är så vill man göra den här videon. Ska vi se. Måste jag hjälpa till här. Så. Ja, jag vet. Det är lite rörigt. Ni får överseende med detta. Då är jag ensam. Så. Nu var det väsentliga tillbaka. Nu måste vi få det här rört att gå i här. Tyvärr återigen.
Så, nu har vi rört på plats. Nu ska vi se till att den här klacken kommer över i spår här. Hela vägen. Så jag ställer ner det lite till igen tyvärr. Det var lite knixidix detta. Nej, den är som ska på runt om. Ja, vi får använda två händer igen. Upp till har vi fått den. Varför vill du inte? Jag fattar inte varför han inte vill gå in.
Det känns som att han inte passar. Så, nu har jag fått på den här. Och nu ska jag få på den här då. Kom ihåg den skulle sitta där. Och nu gör vi så igen. Där och bara få på den. Den bråkar lite fortfarande på ena sidan. Nu börjar den komma. Nu är jag snart färdig. Krångligare än vad jag trodde faktiskt. Thank you.
för den har... Ja, inte där. Men varför? Den har vi fått på. Ja. Det här var krångligare än vad jag hade hoppats på. Så här. Jag vet inte om jag gör. Om jag gör galet eller om. Men det var väldigt vad svårt det var att få på den här då. Jag ska bara klicka på. Jag bara funderar på om det är rätt den här. Det verkar vara så glappigt. Det är nog inte jag som har rätt teknik bara, gubbar. Jag får den ju inte. Jaha.
Man får hjälpa till att böja över den. Nu förstår jag bättre. Här, man måste böja över den klacken där. Det är därför. Nu förstår jag lite bättre i alla fall. Och tilta lite någonting. Så. Där gick det slut. Där gick till slut. Nu ska vi se. Så, nu tog jag den här fjädern, la här, spände runt. Sådär. Så byter du en packning. Beklagar för allt problem och sånt jag stötte på, men det är svårt när man inte har gjort det. Det går bättre alltid när man vet hur man ska göra. Ja, nu ska jag bara montera tillbaka den. De skruven, behålla den och provköra den. Så, nu har jag satt på kåpan igen och ansluten den till vatten. Nu ska vi se sanningens ögonblick. Som sagt, ber om ursäkt för att jag har fått lägga ner den emellanåt, men vissa omständigheter är så. Hoppas att det har varit lite lärdomsfullt. Sen tog det längre tid. Jag har aldrig gjort detta. Och ja. Jag tänker inte klippa bort några misstag heller. Misstaget till för att göras. Nu ska vi se här vad vi ska köra på. Vi kör trumrengöring, ska vi se. Sanningens ögonblick. Ja, som sagt. Vad vi lärt oss utav mitt misstag då. Här är den gamla. Och här är då det här väcket som gjorde att det droppade vatten här. Då ska vi se om vi har åtgärdat det. Eller om det är något mer som är. Det jag hade problem med, det var att jag fick inte den här flärpen att gå över riktigt. Det var det som var problemet. Annars så tyckte jag att det flöt på smidigt. Ja, som sagt, slipper ni lära er av mitt misstag. Eller, ni lär er om mina misstag, som sagt. Nu ska vi se. Hälften vågat friskt brunnet, som ni lärare alltid sa.
rummen. Nu börjar den då skjuta i vatten. Ja. Som sagt, inte lätt när man inte har gjort detta. Jag trodde faktiskt att jag hade beställt fel packning, men det var inte, utan det var ett handavvarenfel. Sånt händer. Det är utav mina misstag. Det är gött att jag inte klipper bort saker i alla fall, utan ja, ni får se att ibland gör man handavvande misstag. Men man lär hela livet, så ser ut att hålla tätt här. I detta laget så droppar det här förut. Ja. Så här byter man packning då. Lite krångligare i början tills man får in snitsen. Var som sagt noga med de här. Så du inte gör samma tabbe som jag. Sen den här ska vara klockan 6. Glöm inte att plugga i vattnet. Och de här två spännarna, att ni tar den, håller fast grepp och sen andra snurrar hela vägen runt. Ni såg inte mig göra det, för det var helt omöjligt att filma. Som sagt, jag hade inget stativ nu och ingen kameraman, så det blev vad det blev. Men följ mig gärna om ni vill att jag ska fortsätta. Får jag inga följare så blir det ingen fortsättning. Så är det. Men tycker ni att det var intressant så gilla gärna. Följ mig som sagt, dela så fler kan följa. Detta var då en Bosch fjusserie. Ja, och vad jag använde då, det var en torkmejsel T15. Trodde jag skulle behöva använda en näbbtång. Behövde jag inte. En slagskruvdragare med 6an hylsa. 6 mm. Det var det som behövdes här. Ja, tack så mycket för att ni tittar. På återseende.